Johan heter jag. Jag är matte-fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här blir en jättekort video där jag visar hur man kan räkna ut medelvärde och lite andra saker på sin TI-räknare om man har en sån. Vi ska använda listor på TI-räknaren för att trycka in lite statistik och sen använder vi det för att räkna ut medelvärde och sådana saker. Listor hittar vi under stat. Trycker vi på stat och sen väljer edit. Så kan vi gå in och redigera listor. Här har jag tydligen 3 listor inskrivna redan nu. Jag flyttar mig till L1 för det känns bäst. Trycker jag clear och enter. Så tömmer jag hela innehållet på listan om jag skulle ha saker där som tidigare. Här kan jag skriva in mätvärden. Om jag skulle fråga ett antal människor hur lång är du? Så kan jag skriva in resultaten här. Det kan till exempel vara någon som är 180 cm lång. Det är så lång jag är. Det kan vara någon som är 162 cm lång. Det kan vara någon som är 165 cm lång. Och det kan vara någon som är, jag vet inte, 200 cm lång. Sådär. Här har jag fått mätresultat. Och nu kan jag låta räkna ut medelvärde och sådana grejer. Så slipper jag göra det för hand. Det gör jag så här. Jag går in på stat. Det är den här list- och statistikhistorien. Sen går jag till kalk som är kalkyleringar. Och sen väljer jag envar statistik för en variabel. För att den här räkningen kan hantera massa olika saker. Men vi tar envar stats. Och här får du, om du inte har en 1084 eller vad det här är. Så kommer du tillbaka till fönstret, det vanliga beräkningsfönstret. Och då kan du antingen bara trycka enter eller så trycker du second L1. För att säga att du ska räkna statistik på L1-listan. Och sen trycker du enter för calculate. Då får vi upp här. Då säger den. Medelvärdet är 176,75. Det är x med ett streck över. Det kanske jag kommer ihåg. Summan av alla mätvärden är 707. Summan av alla mätvärden i kvadrat. Det använder man senare för andra beräkningar man skulle vilja. Är det här. Och här. Standardavvikelser. Det kommer vi till senare i kursen. N står för antal mätningar. Det var 4. Här, ja, massa kul mätvärden. Minsta värdet var 162. Här är kvartiler, det kommer vi till senare. Medianen var 172,5. Trevligt. En till kvartil. Och maxvärdet var 200. Så får vi upp massa sån här trevlig statistik från räkningen direkt. Utan att behöva tramsa med dig själva. Jätteskönt. Men, om man tyckte att det här var bra så finns det en sak som är ännu bättre. Vi kan nämligen också räkna på frekvenstabeller. Med hjälp av den här räknaren. Om vi går in på stat igen. Och så går vi in på edit för att redigera saker. Så kanske är så att vi har frågat många människor hur långa de är. Och sen så var det 3 stycken som var 180 cm långa. Det var 2 stycken som var 162 och så vidare. Så vi gör en frekvenstabell av det här. Ska vi se. Då kan vi använda till exempel L1 och L2 för det här. Så L1 innehåller mätsvaren liksom, och L2 innehåller frekvensen. Om det var 5 stycken som var 180 cm långa så skriver jag en 5 här. Om det var 3 som var 162 skriver jag en 3 här. Kanske var 4 som var 165 långa. Och det var bara en person som var 2 meter. Det är väl lite osannolika resultat men vi låtsas att det är så. Nu kan vi be räknaren göra statistik på det här också. Och det gör vi på samma sätt som innan. Nästan vi går till stat. In på kalk. Och väljer en variabel statistik. Första valet här. Enter. Och här på min räknare så får jag upp så här, listan som innehåller mätvärden. L1. Frekvenslistan. Den som innehåller hur ofta mätningarna förekommer. Väljer second L2. Second använder jag för att komma åt det här blå där. Och sen så kör jag calculate. Boom. Så får vi nya värden här. Medelvärdet säger den blir det här. Massa olika saker. Summan av alla mätningarna är det här. Antalet mätningar är 13. Och bläddrar vi neråt. När pilen betyder att vi kan bläddra neråt. Så säger den. Minsta värdet är 162. Medianen är 165. Högsta värdet är 200. Vi ska se om jag kanske kan hitta så som det ser ut på din räknare. Katalog. En variabel stat. Kom igen då. Det är inte alfa. Nej, jag lyckas inte med bort med det.
När du väljer statt, kalk, envar, då hamnar du ute här i beräkningsfönstret, så står det envar statt. Då kan du trycka second L1 för att, och skriva det efter den här envar statt. Second L1 för att säga att den här listan innehåller mätvärdena. Då tar du komma, den här knappen där, komma second L2, den listan som innehåller frekvenserna. Så det står envar statt, syns inte här på min L1, komma L2, och så trycker du enter. Så får du upp det som du såg nyss på min räknare. Trycker jag enter här så säger den syntax error, vilket i sig är ett ganska kul meddelande. Så, det var det. Hoppas att det är användbart för dig. Vi ses i en annan video.